Så, då är det min stora glädje att hälsa New välkomna, Johan Claesson. Varsågod, take it away. Tack för det, stort tack. Väldigt kul att vara här och väldigt intressanta föreläsningar att man lyssnat på. Tack Anders för att vi fick komma ner idag och prata inför en så stort sällskap när det gäller kommun och region här nere i Halland. Vi ska prata om automationsresan har jag kallat det, men det är egentligen en specifik teknologi, automationsteknologi som vi pratar om primärt, och det är något som heter Robotic Process Automation. Jag vet inte hur mycket alla vet om det, vissa vet ingenting och vissa vet väldigt mycket. Vi måste ändå ta grunderna i detta då. Bara jättekort också vilka vi är då. Vi heter New Innovation Management och är egentligen en korsning av tekniker som utvecklar robotar inom olika innovationsteknologier, och vi är andra hälften är managementkonsulter, så vi kommer därifrån från början. Och vårt erbjudande bygger just på det att vi förstår verksamheter, vi kan driva ut verksamhetsutvecklingsprojekt, och vi går också med koncept till marknaden där man kan åtnjuta effekten av olika automationsteknologier. Vi har till exempel utvecklat en controller-robot ihop med ett skogsbolag. Vi jobbar med ett försäkringsbolag där vi ska helautomatisera en skaderegleringsprocess. Men då gör vi det fördjupat för att vi kan den branschen eller olika typer av processer. Så vi, sen finns vi då, vi har inte funnits så himla länge, vi är drygt år, men vi är redan nu då 20 personer. Har öppnat kontor i Göteborg, men även nu i Norge och i München, Oslo och München. Så vi växer på väldigt mycket. Vi har kunder mycket inom det offentliga, inte så många kommuner än. Vi jobbar med Skatteverket, fick just besked från Försäkringskassan att vi har vunnit dem också. Vi jobbar med Arbetsförmedlingen och Lantmäteriet. Inom kommunen så har vi jobbat med, har vi ett samarbete med Tyresö kommun. Vi inleder ett arbete med Örebro kommun där vi ska göra bygglovsprocessen. Och vi har gjort ett litet inför detta, teamat upp med Varberg kommun och faktiskt byggt en liten robotiseringsprocess som vi tänkte kunna titta på slutet med hjälp av Henrik Lindblom då från Varbergs kommun. Nu ska jag inte säga något mer om oss, utan jag tänkte att vi skulle prata om utifrån den här agendan. Alla vet säkert inte vad Robotic Process Automation är, så jag drar det grunderna för det som man fattar principen, vad man kan göra med detta. Går in sen på varför man skulle ägna sig åt robotisera verksamheten. Det strategiska perspektivet på det, vilka effekter vill man uppnå. Och den tråkiga delen kan man tycka, men det är ganska, jag har förstått det med ganska mycket IT-folk här, och vi brukar säga att komma igång med den här typen av robotisering som vi jobbar med är inget IT-projekt, och det går därför otroligt fort. Man behöver inte integrera med någonting, utan det är bara onboarda en digital medarbetare, som man sa här tidigare. Vi jobbar också med digitala medarbetare. Men i det längre perspektivet så är det otroligt viktigt att man involverar IT tidigt och att man tittar på de strategiska perspektiven, att man har en operativ modell och en governance-struktur för hur man jobbar med robotar i verksamheten. Så vi flyger över det också. Men sen fokuserar vi lite på hur man kan komma igång snabbt, och det illustreras också av ett litet initiativ som vi gjorde ihop med Varberg då. Hur kommer man igång med detta? Hur kan man testa det? Hur kan man lära sig i organisationen? Hur bygger man en liten nyttokalkyl som man sen kan skala upp i det större perspektivet för att förstå vad värdet är i stort då? Så i samband med det så kör vi ett litet robotiseringsexempel från Varbergs kommun då. Okej. Vad är då RPA som är samlingsnamnet, Robotic Process Automation? Och det är ju som vanligt på den här dagen, det är ingen plåtfigur som kommer och hjälper en med att hämta kaffe och annat, utan det som är metaforen robotik i det här, det handlar om att man kan jämföra att det är musen egentligen motsvarande den gamla industriroboten. Detta är händerna. För man kan översätta det från industriroboten till kontorsarbetaren. Händerna i verksamheten går att digitalisera med den här typen av robotar. Så det är en mjukvara i botten. Och det som krävs är egentligen att det är en strukturerad input, en digital input in i en process.
Och att sen att processen som man vill robotisera är regelbaserad. Därefter finns det egentligen inga avgränsningar eller problem för att robotisera. Alla de processerna som är regelbaserade och har en strukturerad digital input kan man robotisera. Vi kommer in lite mer på exempel senare. Och vi brukar säga att det här lyfter medarbetaren i värdekedjan. Och den här bilden ska egentligen illustrera att en sån här robot jobbar alltså i samma gränssnitt som vi vanliga medarbetare gör. Så den behöver ett login och den behöver behörigheter i de systemen som den ska jobba i. Och sen kan den jobba i exakt i samma gränssnitt och infrastruktur som vi vanliga kollegor gör då. Och det gör också att man kan komma igång väldigt snabbt. Och den här bilden ska illustrera att den kan jobba i ERP, ekonomisystem, CRM. Den kan jobba via Citrix, den kan gå ut på webben och hämta information. Slå i bedrägeriregister kanske när man lägger upp nya leverantörer. Kolla olika statistik. Ställa frågor till en virtuell assistent kanske kan göra också. Jobba med Windows-appar, den kan jobba med mail, den jobbar med PDF, Excel och alla typer av sådana format. Och det kan också jobba i äldre system som banker och försäkringsbolag ofta har, som man brukar kalla legacy-system. Så istället då för att... Sen jobbar den, precis som vi tidigare talare har sagt, att den jobbar 24-7. Det innebär att den är minst 3 gånger mer effektiv än vad vi är eftersom den börjar jobba 8 timmar. Men man brukar säga att den jobbar mycket mer effektivt och den jobbar hela tiden. Den kan motsvarande då ersätta upp till 7 medarbetare om man vill, eller frigöra så många resurser kan man säga också. Och det är också egentligen grunden till att det blivit sånt som vi upplever i alla fall tryck på marknaden. Att affärsvärdet är så pass stort, man kan frigöra så mycket resurser. Så att det är lätt att räkna hem ett sånt här projekt brukar man säga. Sen jobbar den som sagt i samma infrastruktur så det blir inget IT-projekt av det. Man kan komma igång, lägga upp en användare, ge den behörigheter och sen kan roboten börja jobba när man har såklart programmerat den först. Den är ju bra på att efterleva processen såklart. Den gör alltid på samma sätt så att den undviker fel i verksamheten. Men det kan man säga är grunderna för robotisering. Sen kan man då istället för att... Säg att man har en regelbaserad process som man vill robotisera och så kommer man till ett moment i processen att här krävs en mänsklig bedömning. Och den här roboten har inget omdöme, han behöver ett regelverk, ska gå till höger eller vänster vid det och det tillfället. Då kan roboten enkelt mejla till en medarbetare med kanske en kartlagd instruktion på vad han tagit fram tidigare och fråga, ska vi gå vidare med det här ärendet? Ska vi ge lån till den här privatpersonen? Ska vi lägga upp den här leverantören? Vi har slått i de här bedrägeriregisterna. Då kan medarbetaren bara svara på mejlet, ja gör det, det ser bra ut. Och så fortsätter roboten att göra allting som är kvar i ärendet. Så enkelt är det också att involvera oss ihop med en robot. Så det illustrerar ju också hur enkelt, hur integrationslöst den här typen av robotar jobbar eftersom de jobbar i samma gränssnitt som vi och kommunicerar egentligen med samma dokument och mjukvaror som vi jobbar i. Så den, ja, helt integrationsfritt, det används till och med som en integrationsmotor kan man säga i vissa fall. Det är väldigt enkelt att ta bara flytta data mellan system. Då tar ni källan för första systemet så får man ju bara ut sånt som faktiskt är kvalificerad data. När man registrerar i nästa system så finns det ju också en kontroll i det formuläret som gör att det blir rätt vid det i inregistreringstillfället också. Sen kan den jobba via API, men det är ju inte poängen med den här typen av robot. Och som jag sa så finns det egentligen inga begränsningar om var i organisationen, men man kan brukar säga ändå att det är inne i verksamheten. Om vi lyssnade på vad Amelia var bra här på förut så är det ju egentligen kundinteraktionen, den som att man digitaliserar den analoga kundinteraktionen. Men inne i verksamheten att utföra alla ärendet, jämför med era e-tjänster till exempel på kommunnivå i alla fall, så har det ju drivits av att man kanske har ett krav utifrån verksamheten, vi behöver den här typen av service eller så, den typen av e-tjänster för att möta medborgarnas krav. Men väl inne i verksamheten så har det inte hjälpt oss jättemycket, för vi sitter fortfarande kvar med alla ärenden och ska registrera det i alla olika system på samma sätt som tidigare ändå. Så effekten av digitalisering
som banker och kanske e-tjänster har gjort på ytan har ju inte alltid gått att räkna hem, för att det inte är automatiserat därefter. Det kan den här roboten göra. Så om man till exempel har, vet, någon som ställde den frågan till exempel om hur integrerar vi detta med övriga IT-system, det är ju det som är poängen. Ja, hur enkelt som helst. För om till exempel Amelia som skulle reglera, eller skicka in en strukturerad digital input från en tolkad kundinteraktion, då kan den här typen av roboten ta det vidare hur enkelt som helst i vilket system som helst. Utan någon IT-integration. Den här bilden ska egentligen bara illustrera att det finns efterfrågan och robotar att utveckla på alla de här. Och vi har nog gjort det också, förutom kundtjänst inte med här, det har vi också gjort. Men egentligen i alla administrativa processer så kan den här typen av robotar förenkla för oss i arbetslivet. Jag hade ett exempel, jag tänkte det var säkert inga ekonomer här, men jag stötte på en ekonom. Vi har ju jobbat ganska länge med detta, sett till hur ung branschen är. Och vi har också någon form av point of view på vilka processer som är lämpliga att robotisera. Och det är ett exempel på som vi har kartlagt inom ekonomi med hög och låg och mellan stor potential. Då. Och det här har vi också avsikt att ta fram för, jag har ju som sagt börjat jobba med kommuner lite för sent tycker vi själva. Och jobbat mycket ute i näringslivet och på myndighetssidan. Men vår ambition är att sträva efter att bygga en transparens kring de likheterna som alla kommuner egentligen jobbar efter. För att de har ett liknande uppdrag och jobbar ofta i samma system som vi har byggt robotiseringar. Säg bygglovsprocessen för en kommun. Så är den säkert lite annorlunda på nästan alla ställen, men inte helt annorlunda. Så den typen av, vi kommer ha en helt annan typ av tjänst där man kan köpa, outsourca delar av processen egentligen, för vi har också en molntjänst där vi flyttar ut processer man inte vill jobba med längre. Så typ så här skulle det kunna se ut, fast det vore då kommunförvaltningar här egentligen. Ja, bara en illustration. Ja, greppar man det förhoppningsvis då, det var den korta dragningen på vad robotic process automation. Oj, nu dog den här va? Hör ni mig? Nej, jag hörs. Ja, bra. Så väldigt enkelt hållet. Det ska vara digital input. Det ska vara en strukturerad input. Och processen som den ska utföra ska vara regelbaserad. Sen så jobbar den på motsvarande en dator eller en VDI. Alltså en virtuell dator eller motsvarande en sån här dator som ni sitter vid här. Och den jobbar sekventiellt. Så den får stopp efter 24 timmar. Den kan jobba med många olika processer, men som kanske någon process kanske startar på natten, någon annan initieras av ett ärende som registreras för en e-tjänst i något sammanhang, och så jobbar den vidare och färdigregistrerar hela det ärendet genom processen. Men den får bara plats med 24 timmar på ett dygn. Därefter får man då köpa en robot till. Så det är så det fungerar. Yes. Men om man tittar lite då på, då vet vi möjligheterna vad man kan robotisera. Lite kort då om också varför man skulle vilja robotisera. Och det som har drivit marknaden skulle jag säga, i alla fall eller vi säga, det är att affärsvärdet är egentligen verksamheten som har drivit den här frågan mot IT i ganska stor utsträckning. Tekniken, hur det fungerar, går vi inte in på så mycket idag. Det är en separat dragning, men det är inte därifrån det kommer att det är den coolaste tekniken och så vidare, utan det är egentligen att affärsvärdet har varit så starkt så att man bör genomföra detta helt enkelt. Och då är det ju kostnadsreduktion som man har framförallt sett som den absolut största effekten, och det driver ju då väldigt bra nyttokalkyler. Och det är ju frigörandet av resurser. Och den hänger väldigt starkt ihop med att man också då vill skapa attraktivare jobb. Så antingen ser man ju på sin verksamhet att vi kanske har stora krav på ökad service mot våra medborgare, men vi kan inte öka resurserna internt med bland våra medarbetare. Kanske till samma resursstyrka så ska vi göra så mycket mer, och det är väl en situation som alla kommuner egentligen står inför. Då kan man ju jobba med att låta robotar sköta stora delar av verksamheten. Men samtidigt är det så att de här robotarna ersätter ju egentligen de arbetarna som minst
vad ska man säga, värdeskapande för medarbetaren i sig. Så att det är det som driver också att man lyfter medarbetaren i värdekedjan till mer kanske kund eller kundnära arbetsuppgifter och värdeskapande arbetsuppgifter som inte är så repetitiva. Så de hänger ju starkt ihop då. En annan stor och viktig effekt som man vill uppnå när man robotiserar, det är att man vill öka kontrollen. Och ökad kontroll kan man göra på ett väldigt enkelt sätt om man har den här typen av robotar i verksamheten. Utan egentligen att det blir en trade-off så att säga. Eller så att det blir att det, man kan egentligen kontrollera hur mycket som, så mycket som verksamheten kräver. Inte så mycket som vi har resurser att kontrollera. Vi har till exempel byggt massa processer för ekonomi. Och ett sånt exempel är ju att man, när man ska lägga upp nya leverantörer så har vi hela automatiserat den processen. Och då har vi också adderat kontroll som vi vet att den alltid utförs. Att man slår alltid de här bedrägeriregisterna innan man lägger upp en ny leverantör och så vidare. Och det är väldigt enkelt att utföra lite kontroller till när man väl har roboten i verksamhet. Sen kan det vara stickprovskontroller för lön har vi gjort. Andra typer av kontroller i olika system som man jobbar med. Kanske gå ut också på internet och kontrollera saker. Så ökad kontroll är ju någonting som på myndighetssidan man har sett har varit viktigt. Och det vi gör på Arbetsförmedlingen till exempel, det är en effekt som kanske inte står här, men det är att man vill bygga bort godtyckligheten i bedömningen av ärenden. Och den processen som vi ska bygga för dem först, det är en nystartsjobb, anmälan om nystartsjobb, det vill säga arbetsgivare som söker nystartsjobbbidrag för någon som de ska anställa. Och då har de 11 000 handläggare som bedömer de här ärendena på helt olika sätt, fast egentligen en lagstyrd process. Som utifrån hur länge har man varit arbetslös, hur länge har man varit sjuk eller hur länge har man suttit inne. Det är de faktorerna som styr om man ska få nystartsjobbsersättning. Och på det här sättet så gör man bedömningen på samma sätt hela tiden. Och man slipper också att ärendet ska ens vidröra alla handläggare som man har i verksamheten. Så vi ser ju en jättestor potential på en så stor myndighet, såklart det är så många handläggare. Sen är det skalbart, lite så IT-begrepp kan man tycka, men det är till exempel om man har en ökad produktion i någon form av process som helt plötsligt når den här kulmen att nu jobbar den här roboten 24 timmar. Och då vill man, okej, vi behöver öka kapaciteten i den här processen utan att anställa folk den här gången också då. Då gör man egentligen Ctrl-C, Ctrl-V på den här roboten, den här uppsättningen. Och så har du fördubblat produktionskapaciteten i verksamheten utan några andra kostnader än driftskostnader och licenskostnader för den specifika roboten då. Så att skala upp detta i kanske säsongsorienterat att man har den typen av processer. Eller bara att man har en successivt ökade efterfrågan på tjänster utifrån eller inne i verksamheten. Hur enkelt som helst, det kostar nästan ingenting. Så det är också en viktig effekt som man kan vilja uppnå. Ökat affärsvärde, såklart det snabbare svarstider. I de fallen som man lägger in en e-tjänst till exempel på en kommun. Så fort den är registrerad så tar roboten den och kör igenom hela ärendet. Skickar ett svar till brukaren. Har vi utfört det här ärendet och blev det här beviljat eller registrerat eller vad det nu skulle kunna vara för resultat till medborgaren. Så det är klart att det är ett mycket högre affärsvärde ur det perspektivet. Ja, ni får jättegärna ställa frågor till. Ja, absolut. Den kan vara inställd på att en robot som kanske jobba med några e-tjänster att föra in dem och slutföra dem i verksamheten kan ju vid varje månadsskifte också starta någon process någon natt, för det styrs av en programvara som har ställt i uppsättningen egentligen. Så att en robot kan då, som jag sa, jobba med olika processer. Någon kanske då var tidsstyrd och månad på natt kan vara en tidsstyrning. Så är det verkligen. Ja, och sen så kan det ju vara att man behöver ha snabbare genomloppstider på någonting. Det är ju framförallt inom kundärenden är det så att man säger att det är bygglovsprocessen, att det tar för lång tid för att ge svar på vissa frågor. Då är det ju det som är viktigt, inte hur mycket resurser vi kan frigöra. Den här jobbar ju också på natten. Vi har gjort det för bokslutsprocesser, att allt är preparerat till exempel.
De som jobbar med bokslutet kommer på morgonen. Ja, då är det det som är den viktiga effekten att uppnå då. Och sen så reduktion av fel och efterlevnad såklart. Det säkerställer ju på ett sätt som man gör den här specifika processen. Och det skapar ju säkerhet kring den processen också, kan man säga, runt omkring. För man vet att det görs alltid på det här sättet. För det skapar en säkerhet i organisationen. Och jag kan tänka mig att prata priser då, om någon skulle vara intresserad ändå. Det är ju aldrig ointressant. Men jag var inne på detta att det är en, jag sa 5-7, det står 4-8. Men om man optimerar en sån här robot, om man hittar processer som är repetitiva och lämpliga, som man alltid har uppgifter för, som den kan göra hela dygnet, då kan man alltså frigöra resurser motsvarande 4-8 medarbetare. Och den här roboten illustrerar en form av nyttokalkyl på att den ersätter eller frigör resurser för 3 medarbetare. Och då står det inga priser här, men man tänker sig att det, till sidan av den sträckade linjen här, så kan man säga ett snittkostnad med dator och löner någon form av 600 000 kanske per år för en handläggare, kan jag tänka mig. Och sen så till höger om det här så har man en RPA-uppsättning, det vill säga uppsättning, programmering av den här roboten. Och sen egentligen driften av den. Vi har inte varit inne så mycket på det, men vi har en molntjänst där vi egentligen, dit man kan flytta ut de här processerna som man inte vill jobba med. Det är såklart en säkerhetsfråga beroende på vilka typer av processer det är. Men det gör att man inte behöver investera i den här mjukvaran som jag pratade om. Man behöver inte ha någon hårdvara, utan du egentligen outsourcar den här processen eller delen av processen som du inte behöver jobba med längre. Och då kostar den 180 000 per år. Så det är priset för det helhetspaket. Om man ser att man bara, om man inte investerar i varken hård eller mjukvara, så är det priset på den tjänsten. Och då ingår det en rad olika servicer också. Så enklare hantering. Men det är också ett SLA med svarstid på saker som kan gå fel. Och då kan man säga att varenda gång vi presenterar detta eller gör business case ute i verksamheter, så blir det alltid otroligt bra. Och liksom return of investment, som man kallar det. Att hur snabbt man kan kamma hem investeringen i projektet. Det går på veckor och månader. Eller nästan när man tittar på klockan eller på så här. Det är alltid gynnsamt, och det låter så, det är klart att jag säger det, men så är det för Anders. Det finns på Bahnhof. Ja. Där har vi, det håller vi till. Sorry, micken krånglar. Ja, det ska vi illustrera att de motsvarande kostnader för de här 3 medarbetarna går ju snabbt, och det är egentligen kanske på en 2 månader som han har tjänat ihop den här uppsättningen, den initiala kostnaden för RPA-uppsättningen och sen driftskostnaden löpande då. Sen kan man ju ta in detta i verksamheten och inte ha det i molnet. Och de större företagen som vi jobbar med, de brukar göra så, för vi har jobbat med länsförsäkringar till exempel. Då gör man ett proof of concept, och så märker man att det här funkar ju. Nyttokalkyl och de effekterna vi eftersökte, de infrias i det här lilla formatet, kanske 2 processer. Vad innebär då detta i det större perspektivet? Vad ska vi göra av det här djuret? Ska vi robotisera hela verksamheten? Kan vi det? Vilka processer är relevanta? Ja, det ska vi nog. De robotiserar allting förutom en avdelning, och det är legal, och det sitter 5 personer. Men alla andra områden inom försäkringsbolag, eller det här specifika försäkringsbolaget, har någon potential inom robotisering. Då screenar man hela den. Och det är klart, då behöver vi prata organisation och styrning. Vad gör vi då? Hur driver man ett sånt här projekt? Vilka är med i det och så vidare? Och den ska man säga, roadmappen och den potentialen över några år i den typen av verksamhet är ju helt andra belopp än det där. Och det är ju hisnande helt enkelt. Och som vi var inne på lite här, det här är ett sätt att outsourca verksamheten som på ett helt nytt sätt. Om man tänker sig det traditionella sättet är att man säger upp folk och så lägger man alla arbetsuppgifter i ett lågkostnadsdrivet land. Här kan man ju på ett helt annat sätt ha kvar serverna i Sverige för att det är kallt och bra. Man kan ompröva processerna och återanvända all infrastruktur. Återanvända och fokusera på att utveckla medarbetare och lyfta dem i värdekedjan.
Och samtidigt så kan man göra detta agilt. Det blir inget vattenfallsprojekt. Nu tar vi den här delen av verksamheten och så outsourcar vi de här delarna av processerna. Hur litet som helst egentligen blir lönsamt ganska snabbt ändå. Så det är ett mycket mer och ett nytt sätt som vi också gör bedömningen hotar outsourcingbranschen, den här typen av robotar. För det är mycket lägre, även för lågkostnadslöneländer, så är det mycket lägre kostnader för en robot än vad det är för medarbetare där då. Sen brukar vi säga att det här är en bra startpunkt för digitaliseringsresan. Och digitalisering har vi hållit på med, vi brukar inte nämna det begreppet för det är sånt, det är liksom dött till konsultsammanhang på något sätt. Alla pratar om digitalisering och man kan inte sticka ut i någon bemärkelse. Vi jobbar med realiserbara automationsteknologier och verksamhetskunnande i kombination. Och automatisering är den viktigaste effekten av en digitalisering skulle vi säga. Det är det vi vill uppnå med det. Förutom att tjänster ska vara mer tillgängliga och sådär och mer angenäma att jobba i. Men det som gör att man tänker sig att potentialen är väldigt stor i vanlig robotisering utan att man digitaliserar någonting. Så, och det har jag varit inne på att det alltid är en bra nyttokalkyl i detta. Det som hindrar att man kan robotisera hela processen det är att det finns analoga moment. Så de tillfällena, om ni inte hade haft e-tjänster i kommunen men hade haft RPA, den här typen av teknologi, då hade effekten av e-tjänsterna verkligen revolutionerat. Då hade digitaliseringseffekten blivit så stor för att man hade helt automatiserat processen. För resten går att automatisera. Man har digitaliserat hittills, ta bankerna som exempel. Då har man gjort det på ytan och man har tjänat massa pengar på det såklart. Men bakom det sitter de egentligen med samma gamla system som ska hanteras och processerna ska utföras på samma sätt. Så bankerna är ju tidiga med detta och har de som har kommit längst. Nordea har 150 robotar i drift. Vet jag. Men det här är startpunkten menar vi då att det här man ser effekterna av det. Det här vi verkligen får ekonomin i det. Digitaliserar du ett moment som gör att du kan automatisera en längre process, då får du mycket större ekonomisk nytta för verksamheten än att bara digitalisera ett moment. Att du har att du inte har ett pappersdokument utan du har ett e-arkiv, det är bra du kan söka, men egentligen är effekten mycket mindre än om du skulle kunna ta bort hela processen. Så det är en viktig effekt. Så att det här är att man digitaliserar moment gör att potentialen blir ännu större. Och det märker man också i våra projekt, man kan också utmana besluten som fattas. Ta till exempel Arbetsförmedlingen, där man egentligen kanske trodde att det behövs en handläggare som ska bedöma det här ärendet. Men vi har egentligen affärsregler för det. Och det är sånt man upptäcker när man analyserar robotiseringsmöjligheten. Att, och nu kan roboten fatta beslutet, rent tekniskt kan man fatta beslut i alla fall. Har vi då tillräckligt med affärsregler? Ja, det har vi egentligen. Vi bör inte sätta på det sättet. Det gör att man harmoniserar och lite industrialiserar också hur vi ska besvara ärenden och tolka ärenden och köra dem i mål. Exempel igen i försäkringsbranschen att de försöker standardisera så mycket som möjligt. Blir man av med en iPhone till exempel så får du 6000 bara för de orkar inte hantera det. Och det är ditåt de går också. Så de paketerar så mycket som möjligt så det blir enklare och enklare att robotisera deras ärenden också. Så omdömet som jag sa att roboten inte har, det har den inte, men affärsreglerna brukar finnas till den graden så att man faktiskt kan robotisera över det som man trodde krävde ett omdöme i verksamheten. Det är också stor effekt från det. Ställ gärna frågor som sagt. Och det här är ju någonting som vi rekommenderar att den här typen av programvara som vi jobbar i, RPA-mjukvarorna då, den som vi jobbar med primärt heter UiPath. Den jobbar, alltså roboten jobbar i samma gränssnitt, kan då kommunicera med andra automations- och innovationsteknologier. Vi jobbar med vissa andra automationsteknologier också som inte vi pratar om idag då. Men det gör att och inom våran programvara så kommer det machine learning och sen så spår man att AI också blir komplett i någon mening. Men AI finns i olika former redan på massa olika sätt redan idag.
Och det är enkelt att dra nytta av det och korsbefrukta egentligen den här typen av som faktiskt jobbar i samma gränssnitt som vi. Kan ju gå och hämta grejer från ett formulär, ställa en fråga till någon, till Watson till exempel. Vad ska vi göra här? Ja, du får det här svaret. Så vi jobbar ju vidare i processen. Så den interagerar ju på samma sätt i samma gränssnitt som vi gör. Så det är otroligt enkelt att kombinera det. Så vi menar ju att man inte ska vänta på att den typen av mjukvara som RPA har ska ha den här typen av kapacitet. Utan det finns där ute idag och otroligt enkelt att kombinera. Talsyntestolkning till exempel, att någon, det analoga kundinteraktionen. Har man en mjukvara som gör det, vi jobbar med mjukvara för det också. Om man har fått in därefter en strukturerad input så kan man ju helautomatisera den processen i regel. Och då blir effekterna än större då. Och sen är det bara lite rabblande där av typ av teknologi som man kan kombinera det med. Så det är väl lite budskapet när man börjar jobba med RPA att man också ska se till, det är startpunkten för värdet, säger vi i alla fall, i den här typen av, alltså värdet av digitalisering. Värdet av att du kan få över en talsyntestolkning in i verksamheten, precis som någon sa, men sen är det resten kvar, sen ska det integreras med IT och sen ska ärendet också göras. Det är klart om du bara gjort den, om du har RPA inne i processen, då har du en helautomatiserad process. Så värdet av att göra det där växer ju enormt eftersom resten redan är egentligen fixat. Precis, jag inte springer av tiden, jag har en taxi som man inte vill missa. Och ett flyg. Ja, det tänker jag på egentligen. En omskrivning bara. Nej, har vi kaffe då? Är det tre eller? Ja, det är bra. Men jag är inte klar än. Ni ska få kaffe. Men vi skulle kunna... Nu har jag sagt hur enkelt detta är. Och jag vill bara lägga en brasklapp i... Man kan komma igång med detta väldigt snabbt. Men det är också samtidigt att man ska göra en pilot. Vi kan bygga en... Robotisera några av era processer så ni kan ha dem färdiga att sätta i drift på ett par veckor. Sen har vi robotiserat delar av verksamhet som kan ha ett business case som kan vara ganska betydande. Men i det längre perspektivet som jag sa, jämför med det här länsförsäkringen, vi rullar ut det här över hela organisationen. Då ställs det en hel rad frågor hur man ska jobba med detta i verksamheten. Så man bör ha en strategisk workshop väldigt tidigt även när man bara gör en POC för att se att det funkar. Det är egentligen bara exempel här på typer av frågor. Till exempel ska man ha licenser med förvaltning eller ska man ha mjukvara som service. Många IT-frågor i detta, strategiska IT-frågor. Men också vilka typer av processer som är relevanta för vår verksamhet att robotisera. Finns det risker med vissa som man inte ska ha med här? Typer av svar som man egentligen får kommer igång med i alla fall när man kör en strategisk workshop tidigt. Så jag tror jag flyger över lite de här. Jag vill mer illustrera det som vi är en av få robotikskonsulter som har rullat ut detta i stor skala. Det görs robotar på mindre organisationer, några kommuner har kommit igång. Men ingen har liksom tagit den stora konsekvensen av att hur man verkligen sätter upp ramverk och bygger en operativ modell och får verkligen kunna realisera potentialen i stor skala. Det skulle jag vilja säga att det är vi som har gjort. Det är bland annat på Skanska gör vi det och vi har gjort det på Länsförsäkringar, vi har gjort det på SCA till exempel. Och nu är det skrämselbilder då, roller för att ta in det här i verksamheten om man ska lära sig det själv. För vi lär upp organisationerna och egentligen bli helt autonoma. Och det kan man tycka är en dålig affärsidé, men de större organisationerna lyfter ju in helhetsperspektivet i sin organisation. Och då sätter vi upp en operativ modell, vi sätter upp en governance-struktur och vi utbildar och sätter upp roller, till och med rekryterar typer av roller för att kunna driva detta internt. Och då finns lite olika sätt. Ja, ska man driva det centraliserat, det federerat, överblicksbild, operativ modell. Men för att inte tappa tiden då så... alla kan ju få de här bilderna sen också om det skulle vara relevant. Men då, det är en jätteviktig aspekt att ha koll på detta när man ska göra det i fas 2. Och den myndigheten som är längst fram det är ju Lantmäteriet och de har startat ett utrullningsprojekt nu med oss då, vilket är glädjande. Men om vi tittar lite på hur man snabbt man kan komma igång och inte tänka så mycket på det stora projektet när man förstått hur stor potentialen är för hela ens verksamhet.
Så har det blivit en branschstandard nästan. Vi gör ett proof of concept. Och det är ju lite det jag var inne på. Att man identifierar potentiella, någon form av bruttolista över kandidater som processer som man tror man kan robotisera. Och i det här fallet så brukar ju marknaden bli så mognad så att efter en sån här dragning, det vill säga vi ska ha strukturerad input, det ska vara digitalt och det ska vara en regelbaserad process, så kan man ganska snabbt själv förstå att ja, men de här 10 skulle vi prova på för de här e-tjänsterna till exempel. Så vi får ju mer och mer ofta, kan det här vara någonting? Ja, vi tror på att ni ska göra dem av de här anledningen. Och så kommer man igång väldigt snabbt. Och så kan man göra en tidsanalys som bara om det enklaste business caset är hur mycket tid frigör vi. Sen finns det ju många andra aspekter i det större perspektivet sen då. Och en riskanalys gör man ju alltid. Men sen är det egentligen bara design av processen på superdetaljerad nivå. För att det är ju, den jobbar ju i samma system som vi, så det är ju alla, det är ju varenda musklick och det är avvikelsehantering, så det ska verkligen dokumenteras. Och sen en sign-off egentligen, om det ska produktionssättas sen i alla fall. För det är ju er verksamhet som ska vilja robotisera detta, det är inte vi som robotiserar, utan det är ni som godkänner att vi gör det på det sättet. Sen sätter vi upp det, och det härifrån fram till produktion, att vi testade och ni testade er verksamhet. Ja, det kan gå på veckor som sagt. Och jag tänkte vi skulle illustrera att det gick inte ens på veckan, vi gjorde ett testexempel då med Henrik Lindblom och Anders på Varbergs kommun. Bara för att få se någonting av det också. Jag vet inte, vill du prata om processen eller ska jag köra den först? Eller ska... Hör ni mig? Bra. Henrik Lindblom, barn- och utbildningsförvaltningen i Varbergs kommun. Lite kort bakgrund, vi är ute på en förändringsresa i Varberg. Vi inför ju ett nytt kontaktcenter. I det arbetet så har vi jobbat i ett år på vår förvaltning kring att kartlägga processer, vilka ärenden, vilka ärendetyper ska föras över till det nya kontaktcentret. Då har vi upptäckt ett antal ärenden och ärendetyper som vi har börjat fundera på. Om de möjligtvis kan robotiseras eller automatiseras. Så att det är ett litet testskott, mest för vår egen del, för att vi ska kunna visa upp i vår organisation vad ett exempel. Vi är ju väl medvetna om att det finns fler leverantörer på marknaden. Men det är en liten pedagogisk övning för oss på barn- och utbildningsförvaltningen. Så vi kommer se en film nu. Som egentligen beskriver vad en handläggare gör i ett system som heter Procapita. Sånt här gammalt legacy-system som man helst håller sig ifrån. Har jag lärt mig efter 2 år på barn- och utbildningsförvaltningen. Ni hör mig va? Ja, bra. Mm. Det som har hänt innan filmen spelas upp här, det är ju att vårdnadshavare, i vårt fall en påhittad vårdnadshavare, har gått in i vår e-tjänst för att registrera det vi kallar för barnschema. Vi vill ha koll på hur många timmar i veckan barnen går, för det styr nivån på barnomsorgsfakturan. Och sen har vi identifierat 4 till ärendetyper där egentligen handläggaren egentligen bara trycker på okej. Och har gjort så ungefär 20 år. Och då har vi börjat fundera på om det kanske kan vara som så att en robot kan lösa det här åt oss. Så det vi kommer se nu, det är egentligen att det här ärendet har gått ifrån e-tjänsten in i Procapita. Och det är Procapita-hanteringen som den här filmen visar. Jag tror det räcker så. Provar vi det. Sekunderna är ju... Ja, vi ser inget. Ja, förlåt. Jag måste göra så här. Så antagligen, va? Och sen får jag göra helskärm där kanske. Vad dumt. Vi ska se. Det blev fel här. Är roboten har börjat? Ja, den har ju börjat. Det är bara jag som inte hänger med. Jag stannar den där faktiskt. Vi ska se om vi gör... Så, öppna med, det där kan vi ta. Så måste jag dra ut den där tror jag va? Men nu ser du den, bra, det bra, blir jättebra bra. Så. Förlåt. Just det, den har börjat. Så här långsamt går det inte, sekunderna är där uppe. Det går otroligt snabbt egentligen. Ser man någonting?
Nej, och det är jätteviktigt att påtala det. Vi har inte upphandlat någonting. Det här är bara en liten test vi har gjort för vår egen skull, att kunna visa ett exempel på vad automation kan vara. Och vi är väl medvetna om att det finns fler leverantörer på den här marknaden. Våra chefer, vår ledningsgrupp, pratar gärna om att automatisera saker, men de har väldigt få exempel i praktiken på vad det kan vara. Så ser det som en pedagogisk övning för vår egen del. Vad han gör här nu, här ligger ett antal inkomna ärenden, ni ser inte det för det är så dålig upplösning. Men det här är det som handläggaren gör. Öppnar upp ett ärende, sparar ner det, det är en kontrollruta som ser till att placeringar och allting är korrekt. Och sen så sparas det nya barnschemat ner. Och det här är ju en väldigt likkort process relaterat till något som vi kan robotisera. Den kan ju göra mycket mer avancerade saker såklart. Men det är egentligen för att illustrera. Och som Henrik var inne på här så är det ju någonting vi gjorde för det här eventet i princip. Bara för att illustrera hur snabbt den kan komma igång och på vilket sätt den jobbar i verksamheten. Eller återanvänder infrastruktur som sagt på samma gränssnitt. Om det här är ett legacy-system så finns det mycket värre legacy-system på bankerna kan jag säga till exempel. För de har ju, där är det ju COBOL i princip. Så det, de använder det till väldigt mycket för att ta bort. Ja, nu var den klar här. Ja. Får jag bara vara väldigt tydlig. Alltså, som kommunal tjänsteman då, så är det ju väldigt viktigt med rollerna här, va? Så att det här är bara en test vi har gjort. Vi har inget avtal eller någonting med leverantören. Det finns ju fler leverantörer fortfarande här inne kanske. Så att, ja. Det gör det. Och det var mer ett exempel för att vi pedagogiskt, även inte bara för er Varbergsorganisation, men även för en sån här dragning, för att kunna se hur dels illustrera att det går väldigt fort att göra. Vi gjorde ju detta på ett par dagar bara och tyckte att det var värt att göra det. Så det är väldigt snabbt att komma igång, och det är ju då, de är ju produktionsfäga uppsättningar som vi gör på den här korta tiden. Så vill man driftsätta typ 3 processer som man kan bygga på ganska kort tid. Så produktionssätter du det så har du, ja, du har räknat hem det på ganska kort tid, fast du har gjort en sån liten skala. Så redan pilotens driftsättning brukar ju kunna räknas hem själva investeringen. Och sen när man tittar på det stora hela så är det ju, ja, det finns massa att tjäna på det helt enkelt, såklart, säger jag. Men ska vi se, vi återgår lite här till agendan. Då har man sett hur snabbt man kan göra sån där proof of concept och vad det skulle kunna innebära. Sen är det viktigt att ha den här strategiska workshopen för att lyfta de här större frågorna så att man har dem på agendan, så att man inte kommer till produktionssättningsläget. Hela organisationen tycker, vill vi göra det här, det verkar ju jättebra, vi kör. Ja, men då måste vi, hur ska vi göra det, vilka delar av organisationen är relevanta och sådär. Så en strategisk workshop tidigt. Och också kanske ta den här lilla nyttokalkylen och blåsa upp den på antagandevis. Om vi gör det på alla e-tjänster, överskattat bedömat, vad skulle potentialen vara och vilket angreppssätt borde vi ha av den anledningen. Men vår ingång i detta då, det är ju som jag sagt till vissa när jag lunchat här också, att ni har ju samma uppdrag. Och nästan alla ser det, vi är inte så olika som vi tror, men jobbar lite annorlunda, men vi har ofta samma system. Vi har ofta samma e-tjänster och vi har samma uppdrag och processer som vi ska hjälpa våra medborgare med. Så våra ambitioner, vi har börjat med bara, som jag sa tidigare, visar med ekonomiprocesserna som också kommer bli standard. Så är det ju lite att plocka från hyllan på sikt. Till exempel bygglovsprocessen, när vi har byggt klart den, så kommer vi vara transparenta med det. För att alla kommuner kanske vill ha just den processen, så behöver vi inte ta samma peng för det varje gång. Och vi tänker gärna längre också att det kanske finns en driftslösning till och med för kommunen, men det är en svårare fråga att få igång. Så den har vi inte riktigt landat. Att man har en säkrad egen molntjänst för alla kommuner till exempel. Men det tar väl 100 år med SKL att lösa det. Ja, nej, vi har ju inte, nästan ingenting eftersom vi precis har börjat jobba med kommuner. Så det är en. Ja, jag tänker mig om inte i det fallet e-tjänsterna inte överförda till handläggningsprocesser av olika ärenden, sånt som vi såg här, tror jag är jättestort. Men inom socialförvaltningen tror jag det finns mycket, och vi tror ju att till exempel bygglovsprocessen har nästan alla pratat om som vi tagit upp det, men den håller vi på att utvärdera nu. Men vi är ju, det här är ju en ambition vi har, så tyvärr så har vi ju inte det här biblioteket att erbjuda. Men vi tror att det är sättet att jobba med det på
Men det är enkelt att förstå och komma igång med den typen av bedömningar som du vill göra genom att titta på en del av förvaltning, och så kan man egentligen kort klargöra vilka processer som är möjliga att robotisera och till vilken grad. Och sen tror vi också på, vi vet ju att vissa mindre kommuner har svårt att dra nytta av de här effektiviseringarna som kommer med ny teknik. Att det nästan blir lite ojämnt fördelat. Och när man mäter egentligen hur långt olika kommuner har kommit via SKL i den här blomman eller vad ni kallar det, så märker man att de mindre kommunerna är på efterkälken av naturliga skäl. De kan inte göra den typen av investeringar, kan inte heller åtnyttja den typen av effektiviseringar som större kommuner. Så det är nästan alltid Malmö, Göteborg och Stockholm som har kommit längst i de mätningarna. Men vi förordar och driver initiativ för att regioner ska kunna köra projekt. Till exempel att man skulle välja enas om ett gemensamt projekt för att göra en pilot. Säg att 5 kommuner här inne till exempel skulle gå in och säga vi har de här gemensamma, det här har vi samma stödsystem, vi har samma process och vi har kanske samma behov. Ska vi göra en gemensam pilot, då kan vi lära oss av detta, kunskapsdelning. Vi får en kostnadseffektivitet, och även ja, Laholm och Hylter som är små här skulle också kunna göra det på samma sätt men under samma förutsättningar nästan. Och den där kan vi vänta med lite då. Så att vi tror att det är ett sätt att jobba för kommuner. Från vår horisont men även från er då, för att vi verkligen kunna komma igång och dela kunskap. Det var vad jag hade. Frågor på det? Förstår man vad som går att robotisera på den korta dragningen? Bra det. Det är det viktigaste budskapet. Okej. Föredömligt bra tidspassat. Det har vi lärt oss, det att vi ska se till så att talarna alltid har en taxi väntande, så drar man inte över tiden. Stort tack Johan Claesson och New Innovation Management.